Hallå och välkomna till dagens film på Blomsterverkstaden La Fleurist. Idag ska vi prata om blomsterleveranser. Och det är många som inte kan lämna hemmet idag på grund av rådande omständigheter. Och då kan vi ju muntra upp dem och kanske skicka en blomma eller två till dem. Och idag ska vi demonstrera hur vi gör det här på Blomsterverkstaden La Fleurist med luftpost. Och det har vi ju här, våra fina ballonger här. Så vi tänker då att vi arrangera ett litet luftskepp här. Att förankra. Sådär. Och så får vi inte glömma då helst att det ska vara en liten hälsning med här också. Hälsningen är ju viktig, den får man inte glömma bort. Och här har vi skrivit till min vän. Står det här och släppa taget där, för då drar den till väders. Så där. Så skickar vi iväg den. Hej då till blomman. Hoppas ni hon blir glad.